Tjena, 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 Swedac här spelar in, ja det gör jag, det bästa jag kollar också. Jag hoppas jag syns på för att jag har ändrat lite på lamporna så att det är lite mörkare precis här, men bakgrunden lyser upp bättre så att man ser ju knappt att jag har en green screen. Jag behöver inte ha de här på mig för det jag ska göra nu så att hör jag mig själv bättre. Om ni går in på, eller googlar på Lantmäteriet, ser ni här, Lantmäteriet och sen Minecraft, Lantmäteriet Minecraft, så kan ni hitta era orter i vad är det här borta, måste jag kanske titta på också, kan ni hitta där ni bor som Minecraft-karta. Jag vet inte, ni måste ha hört det här nu för det har varit ute ett tag, men jag vill visa min ort i alla fall. Ja, här står bara, läs mer på lantmateriet.se. Men det är ju inte mat. Här är i alla fall Perstorp och så tänker ni, nej vad liten jäkla karta. Den är inte så jätteliten för man kan, och så kom det ju givetvis, blev det natt. Strunt samma, vi ser väl tillräckligt bra ändå tycker jag, ja det ser ut som det. Det roliga är, detta är då Perstorp, men det roliga är att de har alla såna här texter, har de som glas. Stockholm ligger där. Nej, det är ju inte det, Stockholm. Men det finns faktiskt ett, en liten by utanför. Eller en liten plats utanför Perstorp som heter Stockholm. Men Perstorp är i alla fall, här har vi Perstorpssjöarna här. Det är ju inte, jag hade velat se en karta så pass stor så att man kunde bygga på den, alltså bygga upp sina egna hus. Och de här jäkla texterna, de är faktiskt lite irriterande tycker jag. Det är någon järnväg här över som jag inte riktigt har fattat vad den gör eller sådant. Vi åkte på den en gång och då flög vi utanför ett stup när kartan tog slut på. Så att jag vet inte riktigt om de har tänkt sig att det ska vara någon slags sightseeing. Eller att man ska kunna ta sig till andra platser. Men de stolparna, ni ser de här polkagrisstolparna där. Med dem så tar man sig i alla fall från plats till plats. Så, jag gjorde det idag. Jag kom på hur man gjorde. Jag satt och funderade, vänta, vi gör det idag ändå. Jo, de här så kan ni teleportera er tillbaka till huvudkartan om ni är långt iväg. Detta är liksom hela Perstorps kommun, inte bara orten Perstorp där jag bor i. Så att det blev väldigt, väldigt stort. Det tog jäkligt lång tid att komma ut till den kanten till exempel. Och det är inte ens den kanten som är längst bort, utan det blev väl, tror att det är ditåt Perstorp sträcker sig som allra längst ifrån orten. Och hade jag flugit dit så hade det säkerligen tagit en 10 minuter. Men i alla fall, här har vi Perstorp centrum. Järnvägsstation torde vara här är nog station om detta, ja. Här är järnvägsstation. Så om jag flyger ner så ser ni att, ja men det här är ju inte, hur tusan ska en stor järnvägsstation få plats här? Det är lite tyvärr. Och ni ser här gatorna, här är ju massa hus här emellan. Och här ligger Ica, ligger ju här till exempel. Och sen har vi stadsparken här. Och det är ju inte alls så stort som, alltså det går ju inte att bygga ett Ica här. Hur ska jag kunna bygga en Ica-butik här? Det går ju inte. Det blir en väldigt, väldigt liten Ica. Och här har vi ju centralskolan, blir det väl här. Och sen har vi parkskolan där mitt barn bor, där mitt ena barn går här, och sen går mitt andra barn går i dagis ute i skogen här någonstans. Ganska lång runda, jag är ute går en timme varje morgon för att lämna alla barn och komma hem igen. Var bor Swedac i Perstorp? Var bor Swedac i Perstorp? Swedac bor i detta området, om jag ringer in så här. Folk brukar se mig vid, där ligger en affär. Var ligger den? Där ligger det en liten närlivs, där brukar folk se mig. Här ligger Stjärnan, där har jag bott. Där bor jag inte längre.
Men någonstans inom det här området bor jag, kan jag säga. Så vet ni ungefär det. Där står Perstorp! Så att, jag tyckte det var skitfräckt det här. För att man kan ju verkligen flyga ut och titta. Man känner ju igen hur mycket som helst. Jag växte upp, kan jag säga. Då körde man så här. Och sen körde man... Jag visste att där är en rondell nu. Där hade jag glömt bort. Jag tänkte, så ska det inte se ut. Men där är en rondell nu. Och så där... Och sen på Jättegatan hette detta. Den bodde jag på, den här gatan. Växte jag upp på. Och sen har jag också växt upp på... Jättegatan var där. Då går man ut och sen där är Pulkabacken som vi kallar det. Här är Trastvägen. Där bodde jag mina allra första år någonstans här. Någonstans kanske. Och sen ett hus där. Och nu bor jag inom... det här området bor jag inom mig så. Så blir det rätt. Jag tycker det är rätt fint faktiskt. Jättekul att få mina barn också liksom titta och lära sig lite mer med det här med kartan och så. För att de är lite glada det här med kartor faktiskt. Jag har lärt dem. Sen är vi ju en orienterarfamilj även om det var sketa länge sedan jag slutade. Jag förstår inte varför de har så mycket här. Det finns ju absolut ingenting åt det här hållet förutom skog. Vad litet Perstorp är. Ja, Perstorp är jäkligt litet. Vi har Hässleholm och Tyringe åt ena hållet och Helsingborg och Klippan och Åstorp åt andra hållet. Och nu vet jag inte ens om jag pekade åt rätt håll när jag sa det. Kristianstad ligger också bortåt där åt ena hållet. Men nej, jag tycker det är skitfräckt faktiskt. Nu ska vi se, Jättegatan har vi här. Jag kan till och med stå på mitt gamla hus. Nej, det kan jag inte. Men hallå, på den här lilla stumpen här så låg det 1, 2, 3, 4 hus. Och det får ju knappast plats ett hus på den här lilla kartan. Så jag tycker det är skittråkigt att de har gjort det så litet för att det hade varit riktigt... riktigt, riktigt jävla roligt och ursäkta jag svår att bygga upp hus. Gå ut och ta bilder av alla hus i centrum här till exempel och bygga dem i Minecraft. Det hade varit ett skitkul projekt som jag jättegärna hade suttit med. Men orka lägga in kartor sådant så det blir rätt storlek och allting. Det, nej. Så att tyvärr så... så blir det inte det. Men jag har haft idén innan. Jag har funderat på det här projektet tidigare. Och den här jäkla järnvägen. Jag tror det är någon sightseeing järnväg eller något sådant. Men i så fall fattar jag inte. Varför är där ingen ditåt? För att det är liksom hela... Perstorp går ju neråt åt detta hållet. Min far bor åt det hållet. Min mamma bodde också åt detta hållet långt ut innan hon gick bort här. Och här har vi liksom bara Perstorp AB, fabriker och skit. Så att, ja. Men som sagt, om jag gör så här, nu ska vi sikta in oss på en lakrispåle, höll jag på att säga. Men då, nej, det var inte lakris, det var polkagris. Där ser jag en. Ska vi sikta in oss på den lite så ska vi se vart det... Storbritannien ligger där. Nej, det var Stockholm. Här har vi en. Jag tror det var här man startade till och med. Det är det där roliga jag ska visa här nu. Var knappen där? Det lilla ni tittade på, det var typ det här orangea här bara. Ni såg, vi var inte här ute eller här ute. Vi såg kanske när jag tittade bort, kanske vi såg hit bara. Så det är därför jag tycker det är tråkigt. Den där järnvägsbanan, den går liksom här. Och varför går den inte ut här så att man kan liksom följa? Här är Odorljunga här till exempel. Det var faktiskt för ganska många hundra år sedan. Så var det Odorljunga som var centrum för den här kommunen. Men sen byggdes ju de här fabrikerna och sådant upp. Och då var det så att fler och fler valde att bo här. Och då blev Perstorp centralort istället. Lantmäteriet och sen Minecraft googlar ni på så kan ni hitta er egen lilla stad. Kan ni göra. Det var allt, det var bara det jag skulle visa. Så att jag säger ta ett lugnt, ta ett hårdrock, ha det riktigt bra. Tjofade rittan Knätofs.
Ha ha ha.